Välkomna till Samtal med samhället. Jag heter Kristoffer Jarnvall och idag ska jag träffa gästgivaren, vinkännaren och professorn i måltidskunskap, Carl-Jan Granqvist, här i vinkällaren Grapp. Vad trevligt. Välkommen, tack. Säger jag. Ja, tack så mycket, och jag säger välkommen till programmet. Vi ska ha ett trevligt samtal idag över champagne och god saker här som du har dukat upp, och det ska bli jättespännande att få höra historien bakom den här vinkällan och din historia inte minst, och så ska vi dricka och äta gott. Jag tycker det är väldigt trevligt, Kristoffer, att du hälsar på. Du har ju varit i Värmland och jag bor ju till stor del i östra Värmland på Saxåbruk. Så det var kärt att se dig här. Ja, nöjet är på min sida, Carl-Jan. Vad trevligt. Och du är ju från Örebro från början, vad jag förstår. Jag är född i en liten bonde som heter Hidingen socken mellan Örebro och Karlskoga. Ja. Men på min pappas sida är vi en gammal Örebro-familj. Ja. Man kokar karameller i över 200 år. Vi hade privilegiebrev på det. Jaha. Så vi har sysslat med godis. Det har varit vår profession. Ja, ja det, och så fortsätter vi med godsakerna i flaskan här. Och det, och så, för att du är ju välkänd som gästgivare i bygderna borta på gränsen mellan Västmanland och Värmland. Eller Närke och Värmland måste det bli, va? Ja, alltså du förstår, Örebro län består av sex landskap. Ja, det är ganska man glömmer viktigt, bort det. Ja. Det största landskapet är Närke förstås. Mm. Men sen en stor del av länet är också Västmanland. Och vi ligger så långt, Grythyttan, så långt öst, västerut som man kan komma. För sen kommer man över till Värmlandsgränsen. Men Örebro län är också Värmland, Karlskoga till exempel, därifrån jag kommer då. Just det. Och sen så har du Östergötland och Västergötland, så det är ganska roligt. Ja, ja, det är ett stort ett hopplock av lite av varje. Det, va? Det är det enda länet som har så många landskap i sig. Ja, det är så, ja. Och det... Värmland är bara ett län och ett landskap. Jag kommer ihåg det när vi var när jag var på Värmlandstidningen som politisk redaktör en gång i tiden, för det är ju 30 år sedan nu. Då var man mycket noga med att Karlskoga låg i Värmland, men det ligger ju Örebro län egentligen. Men det var Bofors, ja, det ligger faktiskt i Värmland. Det var värmländskt. Det var ett värmländskt bruk det var. Och Grythyttan som du du startade ju inte det, för det var väl alltså Grythyttan är ju en 1600-tals ort från början. Alltså Grythyttan är Örebro läns näst äldsta stad. Ja. Först fick vi Örebro och sen så småningom fick vi Grythyttan 1641. Mm. Men redan innan fanns Gersöveriet. Mm. Då startade det redan 1640. Och det är en knutpunkt. Därifrån utgår linjer då ner mot Lokabrunn, det går mot Värmland, alltså mot Filipstad, det går mot Dalarna. Och så, då var man tvungen att lägga den skjutshållet på ett hemma. Ja. Och alla andra gersöverier låg på speditionssträckor. Då kunde man ändra gersöverier på den som la lägsta anbudet. Men här skrev man in det särskilt hemma. Och då delade man på plikterna för att driva gersöveri. Så att ett hemma stod då för det där, andra fick hjälpa till med murstocken till själva gersöversalen. Och där hade man också ting och alla, det var som ett litet hotell. Just det, ja, just det. Och det är en 50 år sedan du kom dit då 72 och tog över gästgiveriet där. Alltså gästgiveriet lades ner 1912. Jaha. 78 kom järnvägen Göteborg-Gävle. Och sen kompletteras det med busslinjer, så 1912 kunde man lägga ner gästgiveriet. Ja, ja. Och då var det ingen trafik genom Grythyttan. Jo då. Det var ju, det är ju pulsådern upp kan man säga, även om det inte var när Grythyttan bildades. Mm. Som församling 1630 var det 54 finska familjer och 52 svenska familjer. Ja, just det. För det, så det är, och det är lite Finnmark där uppe. Ja, när jag kommer till Grythyttan då så är det val i Finland, är det val i Grythyttan. Ja, just det. Ja. Och det var 72, och sen gjorde ju du ett fantastiskt jobb som har gjort dig
känd, världskänd ska man väl nästan säga, med Måltidens hus. Och man kan väl säga att Grythyttan slocknade. Det var ju en stor ort och det fanns flera banker. Och så småningom växte Hällefors ut. Och så småningom var Hällefors en butik 1922. Och sen byggs den industrin upp till ett riktigt järnbruk, ett av Sveriges dynamiska järnbruk. Och då blir det en kommunsammanslagning 67. Och då slår man ihop Hällefors med Grythyttan och Djursjö. Och i det första kommunfullmäktige sammanträdet så fattar man beslut om att sanera de gamla husen i Grythyttan. Man ska bygga domus, en parkeringsplats och ett ålderdomshem. Ja, ja, det var som man gjorde då, ja. Och en ringlinje runt om. Och det gick igenom, och Arthur Lindqvist, som var den mannen som hade övertagit Grythyttans hästskomaskineri, kom så småningom och utvecklade Grythyttans stålmöbler och containerindustri. Och när han söner växer till och han överlåter verksamheten, så ägnar han sig åt bygdevård och hembygdskunskap. Och han går i täten. Och säger, men herregud, inte ska vi riva Djursjöriet. Nu har vi ett domus i Hällefors. Det är lika bra att bygga under med köpmanskapen eller köpkraften från Grythyttan. Ja, det var ju en herrans tur att någon sa stopp. Ja, och det var ju helt enkelt då hembygdsstyrelsen som tog åt sig ansvaret. Så att 1967 så blir det beslut att inte riva Djursjöriet, och så småningom så sätter man igång ett AMS-projekt och så börjar man att renovera. Och 1972 är det såklart att man måste ha en operatör. Ja. Och då blir jag så småningom utsedd till Djursjöberg i Grythyttan. Ja. Och blir den 16:e. Jag brukar säga det till kungen, jag är faktiskt Karl den 16:e i Grythyttan. Karl den 16:e Jan av Grythyttan, vad man kanske ska. Ja. Men det är ju en fantastisk historia där, och Grythyttan, är du engagerad på något sätt där fortfarande? Vad som hände där, det var ju att min bakgrund var att jag läste konsthistoria och etnologi, för mina föräldrar, min mamma sa, du förstår Karl Jan, livet går ut på en enda sak, kalas. Allt däremellan är speditionssträckan. Ja, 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 och min pappa var ju lite orolig för hur kodum jag är, och fortfarande är förstås. Och därför ville han göra en diagnos, vad lider han av? De är lärare båda föräldrarna. Och då får jag reda på att jag lider av dyslexi. Och då säger min pappa till min mamma, du vet, all pedagogik bygger på sinnesperception. Man tar in kunskap med ögonen, det är det vanligaste. Man kan göra det med näsa, munhåla, men man kan göra det med öronen. Och är den här ungen ordblind så kan han inte ta in kunskap med ögonen. Nej. Du får läsa högt. Och då säger min mamma till mig, ja, jag kan läsa högt en gång, men du får fan med lära dig att minnas. Ja. Och på så sätt, och du fick gott minne av det här, vad är minnesträningen? Så att jag diade då med kalas, och vi hade då fru Karlsson, tant Ella, och då kunde jag experimentera och laga mat. Jag var väldigt tidigt lite av en entreprenör, tyckte om att sälja och tyckte om att tjäna pengar. Och sedan så när jag krånglade mig igenom läroverket så säger jag att nu vill jag bli krögare, och då sa de, ja, ah, det får du gärna bli, men du vet, din kropp stoppar inte efter 50 och vara servitör eller kock, du måste ha en akademisk utbildning. Och då hamnar jag här i Stockholm. Så jag kommer hit 68 och skriver in mig, och då är det opposition, då är det ju verkligen revolution. Ja, då är det nästan revolution, ja, just det. Och de har skarpt laddade vapen, och vi är på Holländargatan, och vem står på en låda där in, om inte Olof Palme, och på den andra Mats Carlgren. Just det. Ja, det var ju chockerande att träffa så väldigt mycket radikala människor när jag själv kommer från en sån otroligt bondkonservativ bygd som Hidingö, där det bara fanns bönder. Ja, ja, just det. Det var definitivt inga revolutionärer. Ja, och det där innebar att sen när jag hade gjort min utbildning så hamnade jag i en restaurangutbildning på restaurangskolan i Örebro. Men min praktik, den inbyggda utbildningen, fick jag av Sture Wretman på Operakällaren. Och då var det väldigt kul att anknyta, eftersom jag hade ett nätverk här i Stockholm. Och då fick jag gå utbildningen på Vin & Sprit, bekostad utav Tor Wretman. Och jag fick också jobba på slottet och träffa framförallt prins Bertil, som var lite road av drycker. Just det.
Och så när jag är färdig med det så blir jag uppvaktad utav en gentleman, just Arthur Lindqvist, att nu har vi ett gärseri men vi har ingen krögare, vi har ingen gärsivare. Så då kommer jag upp och tittar och blir otroligt förtjust i gärseriet. Det är en fantastisk miljö alltså. Ja. Och då tänkte jag, men här är ju en plats för kalas. Mm. Så då blir jag gärseri och jag kommer dit 92 och vi öppnar den 17 mars 73, alltså 73. 2 och 73. Ja, just det, just det. Men sen drog du igång Grapp där vi sitter nu. Ja, men vad som hände där då, som är en pusselbit i det här, det är att redan 75 började jag bygga upp Cordon Bleu-kurser på sommaren för mina branschkollegor, medarbetare, men också för naturligtvis mina vänner. Som jag hade från revolutionstiden här i Stockholm. Mm. Och nu hade de blivit läkare, arkitekter och allt möjligt. Var det rödvinsvänstern där då? Ja, alltså det var en blandning. Champagnevänstern kanske? I alla fall så... Det var intressant det där att ha en utbildning hur man lagar mat och serverar. Och jag hade det en vecka varje år under 10 år. Mm. Och då kondenseras det väl i min hjärna. Hur kan man bygga upp en akademisk utbildning för yrkesverksamma? Mm. Så det där pågår. Gärseriet funkar. Vår första annons är faktiskt, vi är inte öppna än. Det blir så stort intresse så jag var tvungen att motannonsera. I alla fall så... tiderna är strålande. Det är övervinster i näringslivet på 70-talet. När vi ska börja gärseriet så säger min pappa, otänkbart förstår du, det kommer bensinransonering nu 72-73. Mm. Och ingen tar av sina pengar för att äta dyr lunch och dessutom betala dyr bensin. Så det var ju bra att jag hade en mamma som skrev på en checkkredit. Mm. Så man ska alltid ha två föräldrar. Ja, ja, det är väl praktiskt. Säkerhetsventil där. Ja, ja. Men i alla fall så under de här Cordon Bleu-veckorna till, det var ju från 75 till 85. 85 har det ju då varit de här övervinsterna, men helt plötsligt slår Bergslagens av en total kollaps när det gäller järnhantering. Och inför valet 87 så kommer det en miljard för att rädda Bergslagen. Mm. Vi river i vår kommun hela vårt 900 bostäder. Vi får Sveriges största ungdomsutflyttning. Och det som är kvar när det gäller manliga köp... Men 87 så det måste vara 70-talet fortfarande, va? Var det inte? Nej. Nej, det var på 80-talet. Ja, 85 drev de här Cordon Bleu. 87 88 kom, var det var, 87 kom miljarden till Bergslagen. Ja, just det. Här, och, då helt plötsligt, istället för att ragga arbetskraft upp till våra industrier så får vi vara med och riva 900 bostäder som jag sa. Jaha. Det är en oerhörd chock. Mm. Och då kommer man från länsstyrelsen och säger, ska vi inte ta tag, nu finns ju pengar, ska vi inte bygga upp en utbildning kring gastronomi? Mm. Så då kan vi finansiera förstudierna kring detta projekt. Ja, så det kom till. Ja, och därför kom det till. Mm. Och 1990 drev vi första försöksåret. Och det blev Måltidens hus det här. Ja, men först har vi försöksåren i Gärseriets lokaler. Mm. Mm. Medan 92 är jag, då har jag under tiden som du säger startat vinkällan här. Mm. Och det gjorde du mitten på 86. Alltså 86 invigde vi där. Vi hade projekterat innan. Mm. Och samtidigt inviger vi en restaurang som heter Lejontornet. Ja. Och jag blev engagerad i Moderna Museets restaurang och Arkitekturmuseets restaurang, Bloms Café. Mm. Och sen övertog vi vår lilla koncern där även Myntmuseets restaurang. Mm. Finns det... Lejontornet kvar? Det var men det heter nu väldigt mycket annat. Ja, det heter något annat. Men Victory Hotel, vilket det här låg. Ja, just det. Där finns ju där finns det då en massa olika små restauranger i det huset. Så, men vi var ju de bland de första som fick en stjärna Gidden. Ja, just det. Och samtidigt gick jag med i Releser Chateau som är en global kedja med sitt ankare i Frankrike. Så jag var väldigt engagerad och fick väldigt mycket kontinentala kontakter. Mm. Och det här med att skapa restaurangskola, vara med och ta initiativet gjorde ju då att jag så småningom
när vi kommer fram och har byggt upp, som du sa, Måltidens hus. Och det invigs ju då 2 år senare vid Sevilla 92 som krögare. Mm, just det. Och så 94 invigs det på våren då. Mm. Så att det är en väldigt intensiv del av mitt liv. Ja, och bara att få till Måltidens hus var 1200 beslut. Mm. Så att och samtidigt 86, när vi invigde det där då, 96 så fyllde jag 50. Så det är väl någon klimax. Ja, det är så många verksamheter. Fått igång restaurangskolan. Mm. Och under tiden har Knut Christian Gröntoft och jag gjort de här tv-programmen. Ja, ni gör tv, ni skrev böcker och faktiskt en bok som jag fick tidigt av dig för 30 år sedan eller någonting sånt där när vi stötte ihop. Den kom ju ut 84 då. Ja, just det. Och det var det som låg som grunden för det här verksamheten. Ja. Så det var många bollar i luften. Ja, jag förstår det. Och nu sitter du tryggt. Men du delar din tid egentligen mellan Stockholm och Saxo. Du är ganska mycket här i stan. Nu är ju det här en väldigt trevlig plattform, för här fattas ju alla beslut i Stockholm. På landsbygden behöver man bygga sina nätverk för att driva utbildningen vidare. Mm. För innan pandemin i februari så bestämde man helt plötsligt från rektor vid Örebro universitet att man skulle lägga ner utbildningen i Grythyttan. Mm. Och då fick jag ju slå till alla knutar och försöka att bevara det. Det är 3000 studenter som har gått igenom utbildningen och som är våra ambassadörer för utbildningen. Och sen dröjde det, då det tog ett år då av väldigt mycket engagemang. Och sen kom beslutet att utbildningen ska vara kvar. Men pandemiåret glömmer jag aldrig, dels på grund av det här arbetet. Nu kunde jag ju koncentrera mig på att försvara restaurangskolan. Nej, det har ju varit hopplöst då för om man sysslar med sånt här egentligen. Eller? Ja. Men du tror inte att det står och blir varmt här? Ska vi inte smaka på det? Ja, och då blev den här resan, vi åkte runt i Europa och skrev den första vinboken som var skriven av svenska. Och då bygger vi också upp det här intresset och det är rätt tid. Mm. Så då kommer vinkällaren till här. Mm. Och den har ju kvar. Och jag tycker det är gott med champagne. Och du tyckte vi kunde prova champagne. Ja, men det ska vi väl göra, va? Ja, vad trevligt. Vad är det då? Då har vi så att i vinvärlden så testar man från vänster till höger. Mm. För man skriver sina anteckningar med höger hand om man är höger hand. Men man provar med vänster. Och det första man gör det är ju att man doftar igenom dem. Och då måste man göra det några gånger. Och det beror på att när man blir äldre blir slemhinnorna lite trögare. Och därför så, om man doftar på det här, ta ettan i din hand. Jag börjar med ettan, ja. Det är olika karaktär på dem. Och då frågar jag dig, är det någon doft på det här? Ja, det är ju lite doft. Jag tycker det är ganska mycket doft. Ja, vi kan konstatera att det är doft. Då är det nog mina slemhinnor som är trögare. Ja, men du kommer snart att börja hosta så de kommer igång. Gå in på tvåan. Nu tar vi tvåan här, får vi se. Tycker du att det här är mer eller mindre doft? Ja, det här är mer. Det här tycker du är mer doft? Ja, det tycker jag. Mm, då kan vi gå ner till ettan igen. Tycker du det här doftar mer eller mindre än första gången du doftar på det? Nej, det doftar ungefär lika lite skulle jag säga. Ja, jag tycker om det nu går från tvåan, vi måste ta tvåan då. Mm. Man måste kalibrera näsan. Ja, det är väl så. Då går vi från tvåan till trean. Mm. Och då kan du känna att det är en helt annan doft. Ja, helt annan. Här är mycket mineraler då. Just det. Och sen går man ner till tvåan igen. Och då känner man att det här är mer pigg syra. Det finns lite vanilj och det finns lite av träkaraktär. Och går man ner till tvåan. Ettan. Ja, nu gick så kan du känna trean, att det är mycket mer äpple i den här. Det här är en helt annan karaktär i ettan. Och så där är det. De har olika karaktärer. De är tänkta på olika sätt, ja. Champagner. Tittar man på dem så ser de lite briljanta ut allihopa.
Tittar man i brämet, då har jag lagt fram en liten servett här som man kan bräma upp lite ljus. Mm. Och då kan du se att det finns... Ja, det är det du ska ha servetten till. Mm. Och om du brämar upp där så kommer jag åt också. Just det. Och då kan du se att det är ungefär 2,5 mm som inte har någon kulör. Mm. Och sen just det. Är det en påtaglig färg, ser du mer. Ja. Och då är de ju ganska lika honungsgula allihopa. Mm. Just det. Man skulle, kan inte säga att det är så stor skillnad på dem. Men ju äldre ett vin blir, ju mer faller det mot bärnsten. Mm. Mm. Och gamla champagner blir verkligen bärnsten. Ja, det blir väldigt mycket bärnsten och ganska lite bubblor ibland. Ja, det kan det bli om korken är dålig. Mm. Men du ser i mätten är det väldigt mycket bubblor. Mm. Och det är det också, de är ju, ser ut som en liten fontän. Ja, jag ser det, bubblar på där. Ja. Ska vi ta och ja, men vi provar testa det här? Ja, ja, det tycker jag. Ja, det är god doft av äpplen. Det är verkligen fruktig doft. Och då är det... Man sveper runt det. Man öppnar munnen, man inhalerar, man känner tanninerna på tänderna, man känner syran på tungspetsen. Du öppnar munnen, inhalerar, du känner plötsligt tar äppelsyrorna tag i tungan och då kommer saliven. Det verkar verkligen. Och så inhalerar du igen och då känner du mineralraset mitt på tungan. Just det. Lite grusigt. Och sen kan du ta upp tungroten och gnugga. Och då känner man längden. Mm. Det här är trevligt. Ja, det var gott. Det är verkligen gott. Ska vi ta tvåan på en gång? Ja, men det gör vi. Vi testar. Mm. Här är väldigt mycket vanilj, alltså mycket ekedoft den här. Och mycket mer frukt och äpple den första. Bussig, viskös, oljig, här i sötma. Det är inte... Det var moetten som vi drack nu och så var det den vi började på, ja, just det. Ja, och då känner du att även det här har fin eftersmak. Det är mycket, mycket mindre, så nu känner du, det är mycket mindre av mineraler i det här än i det första där. Och det är ju, du, ska man säga någonting om de här så är det ju ungefär 200 kronor mellan ettan och tvåan. Och tvåan och trean, då pratar vi Systembolaget. Ja, det, vet jag, nu ska man inte... lägga till någon hundralapp till. Ja, det kanske är det. Ja, någonting sånt där. Ja, lite. Så att, men som du känner, det tar ganska lång tid. Mm. När du har fått den här i munhålan. Sötman är inte så påtaglig. Viskositeten är älsklig och stor. Det finns lite bittermandel i eftersmaken på det där. Jag tycker vi tar och sköljer ur och går på trean. Ja, vad tycker jag. Mm, det är en otroligt rolig doft på den här. Mm, säga, skål till alla tittare här. Så, men... Har vi tid med det? Ja, men det tycker jag. Lite skål kan man. Härlig syra som du känner. Här blir det saliv. Fantastisk. Salivtillväxt. Mm. Underbar. Sötma. Mycket mineral. Man känner att det är mycket mer... Är du champagne i det här? Mm. Det är det här mineral och det innebär att den här är gjord också på äldre druvstockar. Men jag tänker att det här kan ju bli en inspiration för de som tittar nu inför nyår. Va? Så, mm. Och vilken av de här skulle du korka upp en nyårsafton? Alltså jag börjar ju då på nyåret att dricka torr champagne. Ja. Och det gör jag ju då till supén. Och då är det klart att man kan ha vilken som helst av de här
till supén. Mm. Nu äter man hummer eller någonting sånt där, så är det alldeles utmärkt med den här ettan. Ja. Den har sån akvalitet, den har sån syra. Den är lite kul, den där kan man ha till en hummersoppa och till lite allt möjligt. Du känner det? Ja, det är fantastiskt. Det är riktigt bett. Mm. Sen så kanske man går och snackar lite grann, då kan man ha tvåan. Ja, för nu har vi ätit hummen, eller? Jag tänkte att det här har man som ett konversationssätt. Mm. Moetten är sådär där som man inte behöver äta någonting till. Och sen kommer du på väntans tid inför trollslaget. Ja, just det. Och då kommer du till trean. Och, då är, och det är treande Heidsekten. Charles Heidsek, som det heter. Just det. Med gammal champagne. Ja, man blir av med det året. Man känner precis till den här champagne jag ska ha här timmar innan tolvslaget. Sen kommer man till tolvslaget och vet vad man ska ha då. Nej. Då ska man ha en söt champagne. Jaha. För då pignar man till. Ja, ja. Man kan ha fjärde där. Nej, skulle man kunna ha en lite. Vilken skulle det vara? Det är ju knast och torr alla tre. Ja, nu, var det inte Churchill som sa kall, torr och gratis? Ja, men han har tillskrivits det i alla fall. Du vet vad Churchill sa om champagne? Nej. En magnum är bra för två om det är bara en som dricker. Ja, just det. Ja, ja, men det skålar vi. Den här är verkligen en förtjusande champagne att ha i alla tänkbara lägen. Mm. Charles Heidsek. Men du, han verkar vara fransman naturligtvis, men tyskättad känns det som. Heidsek, det känns. Mm. Det låter lite tyst. Mm. Vet han, Charles. Ja, det säger man ja. Idag. Men, Charles Heidsek. Mm. Men det finns ju så utbud. Men vad tycker du man skulle dricka då vid tolvslaget där för att pigna till lite? För men det är att du köper en söt champagne. Mm, en söt champagne. Mm, det är väldigt kul. Och då blir man omedelbart lite sängsugen. Ja, ja. Så det är bra att ha söt champagne innan du vet, jag är så gammal så jag orkar inte länge efter årsskiftet. Mm. Så det kan väl vara bra om man får sig en liten sängfösare helt enkelt, är det inte så? Säkert, säkert. Mm. Men då sitter vi ju här vid taffeln, va? Och vad är det vi äter till champagnen då? Man kan äta väldigt mycket till champagne. Här var det vi just att göra en liten charktallrik med ostbitar till. Mm. Men som jag sa, så just en middag är ju alltid champagne. Vad som händer när man dricker champagne är att man får en kvick syretillförsel i hjärnan så man blir lite fylld av Esprit. Just det, och man blir inte så himla berusad heller. Nej. Framförallt inte särskilt bakfull. Dagen därpå är det kul att vakna med champagne. Ja, ja, precis. Alltså, nyårsdagen är räddad om man bara dricker champagne. Champagne har ju en väldigt märklig historia. Clovis. Nu är vi framme på ungefär 400-500-talet någon gång efter Kristus. Och då är det så då att romerska riket håller på att trilla ihop. Mm. Och det börjar på att uppstå klaner som vi tar för sig. Och en av de här klanerna tillhör Clovis. Och han har vunnit ett helt del segrar. Men nu säger hösten till honom inför det stora slaget. Ta och döp dig till kristendomen, då kommer du att vinna det här. Mm. Då går han och tänker en stund och säger, jag gör så här, ber till din Gud och vinner jag. Då döper jag mig. Mm. Och han vann. Ja. Så han döptes då på faktiskt juldagen den 25. Och då byggdes han ett litet träkapell med 4000 soldater och fick stå runt om där. Och då drack man det vin som fanns där. Och det var i Reims där. Och det sker i Reims. Och man bygger Reims katedral över den plats. Mm. Där Clovis har helat och skapat Frankrike. Mm. Mm. Och det är ju den stora kröningskyrkan idag. Just det. Och då är det ganska äckligt vin.
Man spyr i regel av att dricka champagne för det blir så mycket fällningar i det. Jaha, ja. Men det var ändå Frankrikes födelsevin. Ja, ja, ja. Och sen kommer det en lång utvecklingstid där de flesta kommer ihåg Dom Perignon. För att han kom på att man kunde jobba tillsammans med engelsmännen och få en bättre kvalitet på glaset. Så att man inte blev skjuten av en champagneflaska. Nej, nej, det vill man inte. Dessutom börjar med korken. Men än har man ännu inte fått det här till en klar vätska. Mm. Utan man kan säga att det är först tidigt 1900-tal som man börjar på att få en kristallklar, det vill säga början på 1800-talet. Mm. Och när den är precis blir jämnt klar så kommer ju kristallchampagne. Och då dör nämligen Victorias make Albert. Just det, och det var engelska drottning Victoria. Och då är det bara en sak som kan muntra upp henne, för hon går svartklädd. Hon är bara 48 år när han dör. Och hon har ju skänkt honom 7-8 barn, några dör. Ja. Och det enda som kan få henne på gott humör är champagne. Därför det ger den här spritfylld det är en liten kick, ja, just det. Mm. Och när hon dricker champagne så är det brittiska samhället större än någonsin. Ja. Och när hon dricker champagne så gör man det i Australien, man gör det i Kanada, man gör det naturligtvis i Indien och man gör det i Kina. Och helt plötsligt blir det en global dryck. Det var det ju inte. Nej. Det var ett kräkmedel. Ja, kräkmedel. Så man kan säga att Victoria Clovis födde champagne med mystik. Det är jag som skapar Frankrike, jag använder det som födelsedryck. Och Victoria gör det till en global dryck. Och idag kan man säga champagne. En åker idag kan kosta upp till 25 miljoner hektar. Mm, mm. Och världens bästa plats att odla på är faktiskt Västerbotten. Och där Västerbotten, jaha. Och det beror på att vi har Golfströmmen. Det innebär att vi har fler timmar sol i Västerbotten. Än vad vi har i champagne. Ja, ja, ja. Man glömmer det. Just det. Och samtidigt har vi de norska bergen som tar bort sin lager med vatten där. Men vi får inte så bra betalt för Västerbottens ost. Vi har inte den där. Det är någon av de här, det är ingen Västerbotten här va? Nej, det har de inte. Där kanske. Ja, kanske. I alla fall så, att bygga varumärken tar tid. Mm, mm. Och idag kan man ju säga att det finns ju ingen annan dryck. Jag drack häromdagen jag var bjuden, ska jag säga, en Dom Perignon 64 var det. Då får man betala 65 000 kronor flaskan. Det finns inget livsmedel som för 75 centiliter som kostar mer än champagne. Nej. Det är värre att styra sig livsmedel. Ja, ja, men det är ju gott. Och du vet, en bit ost, den kostar från Västerbotten kostar 120 kronor. Ja, ja. Och det är skillnad på 64 000. Ja, en väldig skillnad, Karin. Man måste bygga varumärken. Ja, ja. Och Sverige har all chans att bygga varumärken. Ja, det har vi nog. Ja. För att om du tänker på, om man pratar om champagne så är det ju, du kan ju hitta ganska hyggliga mousserande från andra delar av Frankrike, Cremant till exempel. Så, ja, ja, hela världen, men de får inte kallas champagne, utan det är bara det, de 5000 har jag lärt mig någon gång, ungefär 5000 champagnehus av olika storlek. Det finns ju förfärligt många champagne, därför det finns ju, vi skiljer ju på, två av de här är ju industrichampagne, globala märken, och de försöker man göra så de smakar ungefär samma. Mm. Och vilka är det? Ja, det är ju Moët som är det stora. Ja, det är det stora. Och Heidsteck är mycket mindre och har väldigt mycket mer äldre champagne i sig. För man blandar olika årgångar. Medan det här är ju en väldigt bra champagne till god kvalitet. För det kostar inte ens drygt 200 spänn, någonting sådär. Nej, nej, jo, det där är Heidsteck. Den här ligger på 200, 250, 260. Det är den absolut bästa champagnen till lägsta priset. Just det, och Heidsteck ligger någonstans uppåt 500 och det ligger på 450. Sådär, ja, den är väldigt prisvärd, det håller jag med om. Men idag har det uppstått förfärligt många mera butikschampagne. Och det är odlare som gör odlarchampagne. Och de blir fler och fler. Och då gör de champagnen färdiga själva. Och säljer inte till de andra champagnehusen. Nej. Så därför blir champagnehusen fler och fler.
Alltså man får titta mer på hektaren och volymerna. Men ska vi testa det här från början igen? Vad tror du om det? Ja, jag tycker... den här tycker jag är rysligt bra för sitt pris. God. Den där dricker jag oavbrutet. Ja, men det ska man göra när det gäller champagne. Ja. Ska vi smaka någonting till då? Vad tror du? Ja, då tror jag att jag tar ett utav skinkan här. Ja. Du börjar med den här. Är det Parma eller vad är det för någonting? Ja. Mm. Det lustiga är att Parma är ett sånt där annat bra område där man bygger kvalitet. Mm. Mm. Och där kan man göra sensoriska, noggranna bedömningar. Och när man tittar på en skinka, först är man gör då är hur vackert formad är skinkan. Mm. För det andra, så man gör en okulärbesiktning av den. Sen kommer man dit med en klubba och klubbar den lite grann för att höra hur är texturen i den här. Höra, lyssna tätheten. Till den här. Lyssna. Ja, liksom. Sen stoppar man in en liten pinne utav ett ben och doftar på den inre delen av den. Mm. Och så småningom så tar man in den i munhålan. Så att bedöma sensorisk kvalitet är att jobba med alla sinnesförnimmelser. Ja, men det här är fantastiskt. Vad ska man dricka? Vilken av dem ska vi välja till den skinkan? Nu kan vi ta moët. Ska vi ta moëtten? Ja. Mm, den binder sig bra med... Det är ganska fet skinka. Mm. Ja, den var väldigt bra. Den var väldigt bra. Det här ska ni pröva. Mm. Nu är det nästan slut i mitt glas här. Ja, mitt glas? Ja. Vad du dricker. Ja, nej, men jag vet inte. Jag välkommer igång med champagne. Tack, tack. Nu tar jag några droppar. Ja, ja, gör du det tycker jag. Och fyller på lite med den här. Ta på lite utav ettan också då. Just det. Nej, det där är trean. Så att, det här är ettan. Nu håller jag ettan. Så. Nej. Det här är väl ettan? Nej, det tror jag inte. Jo. Jag är nästan säker på att... Jo, du sa rätt och rätt och rätt. Det är jag som tänker fel bara. Jag fyller på ettan, så vill du ha lite etta här så... Ja, där har du tre. Jag får lämna över den där. Tack för det. Lite tre. Ja, annars hade det blivit en intressant... Det var Karl-Jans blandning cocktail, kanske. Cocktail. Ja, Karl-Jans cocktail, ja. Nu ska vi se. Ja, men nu ska jag ta en liten skinka här. Så. Har vi dem i bilden alltså fortfarande. Ja, vad är det för skinka du provar nu då? Nej, jag tog en medvörd här. Jaså, ja. Men det är ju så att mycket av de här korvarna och skinkorna bygger ju på att det är fettman som bär smakerna. Och sen är det ju ofta kryddor då. Och det kan också vara konserveringsmetoder i form av rökningar och annat. Och vilken dricker du till den då, tycker du? Jag tar får vi testa Heidsäcken? Ja, vi tar med den. Skål. Den är inte tokig till alltså. Nej, den är så mineraltät också. Det kan man väl kosta på sig om det, men det är ju inte så ofta man dricker champagne. Eller det är bara någon gång i veckan. Eller hur? Jag dricker champagne titt som tätt. Ja, nej, men det ska man göra. Mm. Mm. Men du, alltså du, jag tänkte på det, du är en fantastisk gästgivare och vinkännare. Och vi har gått igenom Grapp här som en helt otrolig vinkällare. Men du har ju också en annan karriär. Du har ju varit tv-personlighet. Du har varit programledare på... Nej, inte programledare, men du har varit med på spåret med Lotta Bromé under många år. Du har varit med i Let's Dance och... Biggest Loser. Och VIP. Och framförallt då här med Seniorsurfarna. Jaha. Som jag... Sista serien som jag gjorde. Jag sa, ja. Ja, jag får berätta om. Nej, men det var hur vi skulle lära... I vår egen ålder att ta oss an nya media. Jaha, var det seniorsurfare? Mm. Just det.
Och då plockar man fram en iPhone eller någonting som Samsung. Vad rätt han är. Det har ju varit skojigt med de här programmen. Mm. Det första TV-programmet var naturligtvis Bilprovarna med Knut Kristian Grönthoff. Just det. Redan på 80-talet då. Ja. Och då blev vi lite mediala på grund av att det intresset låg rätt i tiden. Mm. Mm. Vi fick ju 4 miljoner tittare, det fanns ju bara 2 kanaler. Ja, just det. Ja, det var det roligaste de sände egentligen på. Det var med Maria Pia Boesius och Lena och Eva Apti. Och vi hade ingen aning om att det hade sån effekt och att vi råkade komma i tid. Och det här födde ett stort intresse bland unga killar för vin. Och det här programmet blev lika populärt i Norge, så jag var faktiskt 17 maj där. Och det var hur mycket folk som helst där på Karl Johan, och så ropade de, vinprövan! Ja, just det. Ja, men det är väl så du är känd, va? Ja, men du är ju en fantastisk personlighet, och var du än är med i tv så kommer man ju, man behöver ju bara säga, som jag sa i påannonseringen här, så jag ska träffa Carl Jan Granqvist, alla vet ju vem du är, va? Jag behöver inte dra hela ditt CV till det. Men det är olika åldersgrupper. Ja, just kanske. Nu jobbar jag ibland med någon som heter Mario. Aha. Och då innebär det att jag träffar en helt ny ålderskategori. Börja med brödet här, fick man det? Ja, absolut. Ta lite sakrament i munnen. Mm, jag tror det. Och Mario, hans är mellan 15 och 25. Mm, mm. Och därför när jag kommer på tunnelbanan så säger någon, är det inte Carl Jan? Mm. Och då är det ung gentleman på 15 år. Mm. Och då är det Mario de tittar på. Du känner inte ens till honom. Nej, Mario känner jag inte till. Jag är så gammal. Så vi umgås i lite olika grupperingar. Mm. Mm. Och det tycker jag är skojigt. Det är ganska kul då. Men det här var en fin finka. Den där nummer 2 där. Men så den har jag inte smakat på. Ja, gör det. Vad tror du man ska dricka till den då? Mm. Men det här på spåret, och det finns ju ett romerskt talesätt som lyder Nemo saltat sobrius nisi fortin sanit. Ingen dansar nykter om man inte är galen. Eller starkt galen. Men på Let's Dance fick man väl hålla sig hyggligt nykter. Det gäller att hålla fötterna rätt. Mm. Jag hade en förtjusande moaché. Ja, vem var det? Ja, hon heter fröken Lindberg. Mm. Hon var bedårande och hon hade en underbar kropp. Och hon hade ett romerskt valv mellan låren. Hoppsan, ja. När man har kvinnor ett gotiskt valv. Ja, alltså de gotiska valven. Jag tror jag föredrar de romerska valven. I alla fall så, med hennes hjälp så lyckades jag hålla mig kvar där ganska länge. Mm. Så det var oförglömligt och det var ju roligt att se, och jag älskar dans. Ja, ja. Jag tyckte alltid att det var roligt med dans. Mm. Mm. Så det var en härlig tid då. Var Karin Lindberg hette hon där? Nej, vad hette hon? Nej. Lindberg. Nu har jag tappat henne så. Ja, Lindberg. Hon var vacker i alla fall. Ja, hon var vacker och pedagogisk och ömsint. Mm. Mm. För det där tar väl ganska mycket tid, va? Ja. Man måste avsätta ett antal. Ja, jo. Det är bara här som vi kommer och river av allt på en lunch, va? Lång lunch visserligen, men... Men om vi ser det så tar det tid faktiskt. Ja, ja, det var väldigt skojigt att vara med på spåret med. Ja, på spåret var ju... Med Lotta Bromé. Ja, det var Lotta Bromé. Men du var med i ganska många år, va? Var det inte det? Och du avslutade med att jag var domare. Ja, det var det också, just det. Just det. Eller, ja, just det. Och det var före Fredrik Lindström. Ja, det var före. Ja, just det. Just det. Men det var ju väldigt skojigt där. Den dåvarande programansvarige hade en sån där härlig humor som jag gillade. Mm. Och vi trivdes så väldigt bra ihop. Mm. Så jag saknar honom. Han hade sån där riktig göteborgshumor, du vet. Och vem var det då? Då kunde man säga så här, förkyld fågel. Mm. Förkyld fågel, då ska man komma på. Då svarar man herrnös and.
Ja, just det. Jag hade sovat. Jag såg det. Just. Och det är just hans humor. Ja, ja det skålar vi på. Ska vi ta en moët den här gången? Skål på det. Barrskogshotell. Barrskogshotell. Tallinn. Ja, Tallinn, just det. Ja. Då hör man det där. Mm. Så är man ju på spåret. Ja, då är man på spåret riktigt. Ja. Och Let's Dance måste man väl vara på spåret lite grann också. Let's Dance var ju ett annat sätt att vara på spåret förstås. Ja, on track så att säga. Men sen måste jag ju säga för min egen hälsa så var ju det här VIP. Mm. Alltså där man kunde gå ner i vikt. Jaha, och du sa att jag lider ju av diabetes. Gör du inte det eller? Jo. Ja, du gör det. Mm, och det är så där genetiskt, jag fick det så där när jag var i 60-årsåldern. Ja. Så jag levde med det i 15 år. Mm. Och då säger min underbara läkare Kerstin Brismar att om du går ner 10 kilo kan du leva 10 år till. Ja. Jag blev uppvaktad av den här kanalen och då tänkte jag att om jag får en 500 000 och mer i det här programmet, då kan jag väl leva 10 år till. Ja, dessutom lever 10 år till. Det är ju verkligen win-win. Alltså. Ja, jag tänkte att jag kan inte tacka dig. Nej. Det var också en sån där mental resa. Mm. Man måste isolera sig, man får inte använda telefon. Och så småningom så lärde jag mig att gå ner och så gick jag ner 30 kilo. Mm. Från 108 till 78. Och det är lustigt att jag står kvar. Ja, det är imponerande för det är inte alla som står kvar. Alltså att en sak är att du kan gå ner, det kan du göra med lite vilja och så, men sen så går du ju ofta upp igen. Mm. Så att, och det innebär att jag kunde bli av med mina sprutor och jag kunde få ett annat liv. Mm. Och det är ju väldigt bra att få vara med och lära sig i tv. Ja. Så det, jag har mycket att tacka det för. Men alltså dricka vin och så där, det har aldrig varit något problem trots din diabetes. Nej. Ja, nej, och det har vi ju kollat då att om jag äter det jag tycker om, då kan kroppen fördela det där om jag gör det i lämpliga portioner och om jag dessutom kombinerar det med motion. Och jag äter ju väldigt lite till frukost och ganska lite till lunch. Och då står kroppen ut med mina lite större middagar och champagne. Ja. Ja. Så att jag tycker att det är mycket jag har lärt mig genom att vara den entreprenör som jag är och på så sätt byggt ett socialt nätverk. För det är ofta de här sociala nätverken som återkopplas. Just det. Men det skålar vi för. Kan vi, vilken ska vi ta nu? Ska vi börja med nummer 1 där. Skål. Det här är inte tokig alltså. Det är den för 250 eller 260 eller någonting sådär. Och osten då? Vad säger de om den? Ska man gå över till? Ja, då tror jag att man ska ta de här lite mindre ostarna. Ja. Så jag tänker ta en av de här. Man kan säkert ta en kittost och sådär. Nu kommer du upp i de här blåmögelostarna, då vill man nog ha en sherry eller ett portvin. Eller Madeira. Madeira funderar bra till alla sådana här saker. Madeira kanske, just det. Det är totalt omodernt att dricka Madeira idag. Ja, men det finns lite grann på det. Det är som att dricka porter eller någonting sånt där. Vad dricker man till det då? Är det Moët? Du vet, Madeira Sverige var ju det där som drack mest Madeira i världen. Var det så? Vet du varför? Nej. Det är vårt sakramentsvin. Jaha, just det. Såklart. Så att, du vet, svenska folket var ju mindre än 5% som hade druckit vin överhuvudtaget fram till 1970. Ja. Man gick gärna i kyrkan på söndagen för att få lite vin nu. Ja, framförallt var det enda vin de hade överhuvudtaget fått när de konfirmerades. Ja, så var det man föll framförallt där. Och då smekte man gomseglet med ett glas Madeira, åtminstone en smutt. Mm. När man var 14 år och konfirmande. Mm. Men idag är det väl inte alkohol i det längre? Jo. Alltså det är det. Ja. Jag tänkte att svenska kyrkan har inte chanserat fullständigt. Nej, den har inte chanserat särskilt mycket, tycker jag. Du vet att vin har vi druckit i Europa i 7000 år. Mm.
Men det är bara 2000 år sedan det har varit Kristi blod. Ja, just det. Och i och med att det blir en del av våra sakrament så är det våra företrädare, munkar och nunnor, som för ut vinet i övriga världen. Och då kommer vi att få, för vin växer där ingenting annat växer. Där det är torrt och stenigt. Ja. Och kan utbilda rotsystem på 25-30 meters djup. Och det innebär att även om det är en torr sommar så klarar du det, för rotsystemet gör det. Ja, just det. Sen är det ju fördelen med att odla druvor, att druvorna behöver inte äta upp på en gång, utan du kan göra, konservera dem genom att låta dem jäsa. Och då har du till och med ett konserverat vin som du kan få näring av 6, 7, 8, 10 år efter sedan de växte. Så det är ett under. Ja. Du vet vad man säger i saltaren? Nej. Ge mig en bägare vin och den ska jag dränka all världens hat. Ja, men det är väl inte så dumt. Det tycker jag vi skålar bra, för. Vilken ska vi skåla med? Ja, du dricker ur. Ja, jag dricker ur. Ja. Den här är fin. Citerar du ofta Bibeln? Nej, det gör jag inte så ofta, men ibland. Mm. Ibland. Men jag tror att du är säkert mera bibelsprängd än vad jag är. Min pappa var ju kyrkokantor. Ja, ja, ja. Så att jag fick det där och min mamma sa... Det är nummer ett det där, vet du. Ja. Jag läser bara en gång, du får komma ihåg. Ja, ja. Så jag utvecklade ett visst minne. Tror jag. Och sen är jag lite road av liturgiska former. Och liturgin får man ju med sig i kyrkan. Och igår var jag på en underbar begravning utav en kokerska från Sörmland. Dollan. Dollan? Från Essen, gift i andra äktenskapet från Essen. Och det var otroligt vacker liturgisk begravning. Där man bär in kistan och där man bär ut kistan. Och där alla kommer från samma socialgrupp, så alla har svarta kläder, inga har täckjackor. Och framförallt inte mössor man kan göra. Ja, inga mössor på sig i kyrkan. Man har allting med sig. Och sen så bjöds det på Dollan var för Strifert. Och hennes morfar var ju då den ryske författaren Leo Tolstoj. Jaha. Så det är klart det var rysk väl efteråt. Ja, ja, det får vi skåla för Dollan. Dollans minne. Den underbara kokerskan Dollans. Fantastiskt. Skål. Skål. Skål Dollan i himmelen. Just det. Nu ska vi testa ett ord som jag inte tror funkar det här. En ost? Nej, nej, men det ser ut som en stilton, men det är kanske inte. Det är med blommor. Ja, blommor. Det gick bättre än jag trodde. Mm. Det gick faktiskt mycket bättre än jag trodde. Vilket provar du nu till? Var det den sista eller hajtsäckan? Jag tog den sista. Ja. Men det är den här syran som faktiskt funkar. Det är bra. Men du, det här var väl fantastiskt då, att få komma hit till Grapp och äta gott och dricka gott. Och. Mina gamla underbara vänner. Och tänka på gasol. Dollan till exempel. Till exempel Dollan. Dorotea. Just det. Jag tänkte vi kanske skulle avsluta och berätta lite grann. Ja, men det ska vi göra. Ja. Och den här boken har nu kommit ut till världsutställningen i Dubai. Mm. Den har kommit ut på arabiska, kinesiska och naturligtvis på svenska. Och den heter Svensk gastronomi, va? En global succé. Och det intressanta är att dagligvaruhandeln i Sverige, det är 10% araber. Ja. Det har aldrig funnits någon bok. Nej. På arabiska om svenska. De måste ju lära sig svenska. Ja, man måste ju... De måste ju assimileras i det svenska. Man måste ju förstå det på sitt eget språk. Mm. Sen är det faktiskt då att
Vårt jordbruk har ju någonting som heter spannmål. Nu tar jag lite mer hajtsäckar. Ska du ha? Den där. Vår första spannmålsköpare är Kina. Och vi har inte haft en enda bok på kinesiska. Och det här är den första gastronomiska lexikonen. Och den har vi gjort i Gastronomiska akademin. En väldigt fin bok. Med anledning av vår fina paviljong. Du vet att vi har en paviljong, den största och dyraste satsningen som Sverige har gjort på bortåt 200 miljoner i Dubai. Ja, det är stort, har jag förstått det. Den invigdes 1 oktober. Och redan den 1 oktober hade vi 120 000 besökare i vår paviljong. Och det är den sämsta månaden, för det var vansinnigt hett. Och vi hade 2,5 miljoner besökare på utställningsområdet i Dubai. Och jag är väldigt glad att många har hjälpt mig att finansiera den här boken. Och det är Karsten Thurfjell framförallt som har varit med och skrivit den. Karsten Thurfjell, han är ju vinkännare. Han är ju Sveriges Radios kulturjournalist. Tillika har han ägnat sig väldigt mycket åt vin och dryck och mat. Jag träffar honom på många provningar. Alltså. Och sen är han ju dessutom reservare i grunden. En reservofficer? Jaha, ja, det är så att, och vi har kamperat ihop väldigt mycket. Så att jag tycker det är roligt att den här Nobelmåltiden är världens största publika måltid. 1300 äter och 400 miljoner tittar på. Ja, ja. Det är ingen som slår det, men i alla fall så det är väl intressant att se vad vi kan. Nu har jag en idé inför morgondagen. 2023 är Sveriges största jubileumsår någonsin. Nationen firar 500 år. Just det. Kungen har suttit 50 år på tronen. Ja. Och Stockholms stadshus firar 100 år. Ja, just det. Drottningen 80. Och kronprinsessans make 50. Jaha. Och vi är ordförande och land i EU. Han kungen sa att det blir många middagar. Ja, ja, men det var ganska trevligt där. Det skålar vi för om konungsmannen tycker. Ska vi ta det här? Han 50 år på tronen. Ja, ja, alltså. Skål Karl Jan. Mycket trevligt. Skål för Karl Johan. Ja, skål för. Nej, Carl Gustav heter han. Han heter Carl Gustav. Det heter han Carl Johan egentligen. Man kan ju sjunga. Carl Gustav. Carl Gustav Folkubertus tror jag. Ja, skål på det. Carl Jan, det här var fantastiskt att få komma hit och besöka dig och Grapp och prata champagne. Måltid. Ja. Måltid och champagne och ja. Lite grann om livet. Ja, ja verkligen. Så att jag känner att man skulle, ja, vi kan ju fortsätta att äta och dricka här, men vi skulle kunna avrunda programmet helt enkelt och jag känner att det kommer att bli årets program i Samtal med samhället. Vad tror du? Kristoffer, vad trevligt. Ja, jättetrevligt. Det är alldeles härligt att få tala om det man så egocentriskt är road av, nämligen gastronomi och måltid. Ja, men så är det väl. Skål. Skål. Väldigt trevligt. Så att jag tror att vi avrundar den här formella delen av det hela och slår det lite champagne på kan. Ja, och sen så ska grabbarna som står bakom kameran få lite champagne. Jag kan bara berätta att det där är Bengt Vedholm. Med Vedholm, ja, just det. Och hans hustru heter ju Susanne och hon var syster med Dollan. Jaha, minsann. Och de fick en son. Med Hjalmar. Men Hjalmar är nu 42 och ser ut som 35. Mm. Och det är alltså hans enda son. Mm. Så hans barn är en Romanov. Det är en Romanov, ja. Men du, var det inte Molinder som... Ska vi avsluta det här nu? Har vi inte redan gjort det? Ja, nej, men jag måste ju alltid avsluta. Jag höjer då ett glas av Charles... Heidsäck. Charles Heidsäck, ja. Eller Charles kan man säga. Charles får man väl ändå säga. Skål, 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 vad trevligt. Och tack för att ni tittar på Samtal med samhället här på Riks. Skål, Carl Jan. Skål. Jättetrevligt.